Va? Jag börjar. Chesney. Nej, men, Crying and shit. idag den 14 juli 2026 är jag inte en del av Forhope längre. Det här är väldigt unfortunate. Då vi har skapat fina minnen tillsammans. Och sen QA in montagen där. Men tyvärr betalar de mig inte nog. He's crying. Jag får inte nog med pengar. Jag får inte nog med respekt. Du har inga pengar. De editar dåligt med mening. Du är fattig. De ger mig dubbelhaka. Inte Jag dubbelhaka. säger detta till Editor, by the way. Forhope Hata bara på är nu 3 Hope.